andas lite. Kolla på Lido. Och där blir det. Kolla på Lido. Jag var hos veterinären då. Han måste typ dra ut massa tänder och grejer. Jag är asnervös för jag måste söva ner honom för det. Och det är ju värsta typ så här riskgrejen. Att söva ner trubbnosiga. Så jag är fan nervös för det. Så jag har inte bokat om tiden. För jag vill typ skjuta på det. Samtidigt måste han få fixa sina tänder. Hej Robin! How you doing? Jo, men jag hoppas också, alltså de säger så här att ja, men det är klart att de söver ner massa trubbnosiga, men att de måste alltid typ så här berätta att det typ är en extra typ risk. Och det gör ju annoying. Ja, men jag hoppas också, och sen alltså hade han varit gammal så sa de också, då hade han kanske inte rört så mycket med tänder och sövt ner och gjort det här, men eftersom att han är ju typ bara 6 år. Härligt, gjorde det bra, förutom att jag satt fast på en Harry Potter-duell i typ över en timme, så är det bra. Stämmer Cloudy, stämmer. Got it John. Hello. How we doing? Vi kanske ska ha så här så att vi faktiskt har en GPS att följa då. Ska vi göra den först och sen så ska vi möta henne, eller ska vi möta henne först? Henne skulle vi möta typ här. Har vi någon... Måste vi springa dit? Looks like it. Oj, nej. Nej. Så jag trycker fel knappar hela tiden. Nu är jag så trött efter det jävla... Du är helt rätt. Trevligt att du svängde förbi. Nu är jag så trött i mina händer så jag trycker fel hela tiden. Zooma in, L så. Alltså vi måste alltså springa dit. Fan det här. Hogsmeade. Ja. Let's run then. Det var det här jag menade under fighten att jag inte kunde, för då blev det typ att jag gjorde så här jättekonstigt, typ så här. Typ sådana saker. But we made it. På med att vi ska åka och köpa pots och sånt där. Ni måste, om ni tänker på det nu så kommer ni se när jag snurrar runt och ändrar sådär, så kommer ni se hur typ jobbigt jag tycker att det är. Och ändra typ hur jag tittar med den här. Det är så onödigt för mig med höger. Ja, det gör jag, Cloudy. På exploit. Känner så att han skulle gå om mig i giftare sub. Ja, hur ligger han till då? Ligger han bra till, eller? Excuse me. Jag måste säga att det var rätt skönt att komma förbi den här jävla bossen. Oh! Hello! Hello! Ja, jag måste dra till Hogsmeade sen och fixa det. Eller fatta hur jag gör egna. För jag köpte ju någon jävla sån där grej ju. Kan man tämja djur och sånt där? Kolla, var ju något djur här. Här var en hörna. Kolla den här typ. Hej hej. Oj, oj. Oj, oj. Här. Och här nere är någonting. What's this? Hej hej. Scarf. Money. Men det måste ju vara något mer här. Revelio. Oj.
Alltså han ligger på 150 och jag på 322, så går väl sådär. Ja, men då har han lite kvar, va? Får vi se hur det går för honom. Vad är det som är här nere då? Hallå? Kan man dö om man trillar ner och sånt där? En grotta nere typ. This could prove dangerous if I'm not careful. Revelio. Lumos. Incendio. Levioso. Accio. Revelio. Det visar ju som eld. Incendio. Incendio. Revelio. Incendio. För jag kollade... De öppnas ju en sekund. Ah, ska man flytta typ den? Lumos. Levioso. Accio. Och så flyttar den typ hit, tänker jag. Till där. Hur fan gör vi det? Har vi någon annan spel vi kan göra där? Den lär vi inte kunna använda. Levioso. Lumos. Du har inte rätt. Vilken är det som jag behöver då? Men vilken har jag den då? Jag kanske inte har lärt mig den. Ljusblå. Jaha, men jag har inte den. That's så, nu. Det förklarar ju saken då. Revelio. Incendio. Du, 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 du. Hey Drop, how we doing? Alltså jag är typ sur på mig själv att jag fastade så länge på en jävla fight. Tänk vad mycket jag hade hunnit. Om jag inte bara suttit och misslyckats. I'm doing good. Seems a pleasant enough little place. It is good to see you, my friend. Jaha, nu är vi vänner. How are you? Well, thank you. Jag vet inte när jag börjar jobba. Jag jobbar imorgon och söndag. Jag vet inte när jag börjar imorgon. I have been worried about Så jag får se hur länge vi kör. If you don't mind my Så asking, gott, Viktor. why were they looking for you? Så inte jättesenat blir det inte. They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were Men jag you börjar i alla at fall inte 8 på Gringotts? morgonen, så det är rätt Just fine. before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare Tänkte connection to a med på powerful form of klockan. Jag ancient tänkte med magic. tanke på klockan I- var. Ja, nej men jag What tänker does that väl mean? som I'm still senast learning, 1-2 tänker jag but väl I att can jag see kör. traces of it. And I've Och sen cast så beroende magic på I can't otherwise explain. I helg, I alltså know så nu that's när a jag lot jobbar to helgen är jag absorb. trött It jag så is. kanske jag kör igen då. And I will have more questions. Sen jobbar jag 7 For now, dagar. it is safe to say that Rookwood and Hollow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Du Hogsmeade borde ju from känna that mig vid det här troll laget attack. Limpar, veta att när jag And väl I shall sätter mig här så never sitter jag forget ofta här på watching många timmar. Serana stand up Kör to till 02. Rookwood Men jag and tänkte Hollow typ där, on the 01, three 02. broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand För on my 02 då är jag own. ändå så här, What sort ja, of stand? sover jag då Men till like Rookwood and Hollow are the reason my mother and I left 8-9. Matabeleland.
Så är vi I rätt am not fine. going to sit by and watch them Vi destroy my börjar new väl home. 09. Ja, jag vet inte om jag börjar... jag tror att... Alltså, jag tror som tidigast tror jag att jag börjar Good. Rookwood and Harlow 10. are a dangerous pair, and you should know that Rookwood is in Vad league skönt, with Limpan. Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Yes, sir. Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could Men vi investigate sätter i alla a fall bit. max Try to get 02. the evidence that Officer Singer Bestämma oss ut needs. med hundarna, Alright. ta något att äta, bla But bla. how? Och I am somna going som to watch senast and kanske listen 3 and möten. find out Och då är precisely det what fine. Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if Jag you tittar need till me. 00.13. Ja då. Be on your guard. I beg your pardon! How dare you threaten me? What's going on here? Am I good guys eller bad guys? Va? Lämna hon mig? Vi ser om de är goda eller onda. Du. Det går aldrig bra när ni tror på mig. Ni jinxar alltid mig. Har vi ett sidequest här eller? Hello, can I help you? Oh, thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys. I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? Diving into the lake sounds like Åh, an ska vi adventure. simma? Tell me more. Splendid! Precisely the response I'd hoped for. What do you need help retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Och då ska vi leta Father efter dem was typ. so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be Ska vi forever offra grateful. oss typ så här för att hon ska Of få något? course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. Alltså något dåligt kommer hända av det här. Bara för att vi ska vara snälla och hjälpa. I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. It sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and see. Ja, nej men absolut. Låt oss liksom. Låt oss dyka ner och offra oss här. Absolut. Jag hade ju känt så här att här, om något i den här världen så är det ju väl något jävla farligt djur eller? Så känner jag. Jag vet inte hur ni känner, men det känns som att vi kommer uppätna av något stort jävla This must sjömonster. be where the Pinch Smedley family astrolabe is.
Glasögon. Jag är fan glad att jag inte började styra under vattnet. Gearslots... What? Vi behöver typ sälja då. Vad coola! Vad får man förstöra dem då? Du. Vänta, de kanske är bättre för sen. 14. Ja. Sen bara gör vi så. Vi måste ju kunna ta bort lite grejer då. Ja, vi tar bara bort dem helt plötsligt då. Kan vi sluta få massa fula jävla gears eller? Jag har inte plats för er. Vad är det här liksom? Vi bör verkligen... Ja, de här kanske vi kan förstöra några av. Och det känns som att vi kommer bli uppätna. Men förbannat vad ger vi ska få. Vi har inte plats för er. Nu kommer 100% ett jävla djur alltså. Men kan du simma framåt? Vi har inte tid för att bli uppätna här nu. Nu måste vi hitta den. Nej. Jo, nice. Hey! Help pots. Thank you. I should let Grace know that I found her family astrolabe. Ja men låt oss ha en cape till alltså. Vi måste sälja saker. Försvinner liksom transmoget på den också. Så gott limpan. Natti natti. Lycka till på jobbet imorgon. Hello, Grace. I followed your bearings on a dive in the Black Lake. Oh, how incredible! Did you find the astrolabe? I did. I hope it makes your father happy. It will. I can't wait to see his face. Thank you so much for doing this for me and for my family. You do well to keep an eye out for more spots to dive. A diver of your caliber is certain to find all sorts of things down there. Thank you again. And I do hope you keep diving. You certainly have a knack for finding treasure. Fick vi inget till Mermaid? Men vi har inte plats. They must have come this way. Think! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi!
Speak of the devil, Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be sick. Enough out of you. Leave her alone. Mhm. You there! I will not be... Stackars höna! Vad sprang iväg? Okej. I'll watch the light go out of your eyes. Stop right there! Take a responsible! I'm not going anywhere. You take this student off of my dead body! You will pay for your deeds. How embarrassing! You're no match for me. You just... What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner. Level 10. I'm so close to Hogwarts. Speak with a stranger. Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to Ja you? du, varför hatar alla min karaktär Victor för? Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You're a researcher. Nora Treadwell at your service. Värre, vad gör du Historian and vaken? Valpar archaeologist sover så här specializing dags. in Merlin's work and life. Hänger du med? Varför sover inte du? I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were mere myth. Mere myth. You're lucky Alltså så är det. Folker Duggan didn't Boje hear ligger och you. sover i sin säng här Chatters on bakom. endlessly Ramos about ligger och his sover på andra connection sängen. to Merlin Är på from his andra stolen. portrait at Hogwarts. Varför sover inte du? Merlin attended Hogwarts, you Hello? know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures. Det är sovdags för These länge sedan. vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why Tror you're att man so lyssnar på interested dig. in Merlin. Ja. I'd be keen to know more about Alltså the jag är trials. vuxen. Well, Du är en then, valp. Du I'll ska let lyssna you på in mig. on a little secret. No ska one has lyssna yet på de äldre. managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked Har det a kommit till så här crucial clue. trotsen nu I suspect that som alla malice små is an gör. important component Tonårstrotsen in liksom. getting the trials to work. Mallowsweet. Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if? The Mallowsweet is meant to Nej, be placed at the center of absolut the inte. symbols. Precisely. No, no, no. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. Well, okej då. This trunk. Yes, take plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Vart tog hon vägen? Each trial has these features. Place the Mallowsweet on Vet the inte vart hon är. swell, and we'll see what happens. No, no, no. Oh! My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted Revelio. territory. I am curious about these pyres. Incendio.
Levioso. Accio. Lumos. Revelio. Protego. Lumos. Vad ska jag göra då? Det ska ju vara någonting här antagligen då. Det här visar någonting. Conjuring fire might work. These are Oh. pyres after all. Vad är det här? Nej. Revelio. Lumos. Hur fan ska jag lösa den här? Det visar ju bara att jag ska gå tillbaka. Där har vi någonting. Incendio. Oj. Men snälla. Thank you. The flames make the pyre sink. Yes, how beautiful! Day, I can hardly believe it. Jävlar. Well, well, well. I take it we can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet. Jag tänker bara på marshmallows när du läser Mallow Sweet. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Här borta har vi något litet quest och sen har vi något också, en kista eller någonting. Thank you very much. Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ranrock and his loyalists will spare no one. They attacked you. Oh, Ranrock has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your carts. Jag känner att hon egentligen är för snäll och hjälper alla. They took them to their camp southwest of here. Vi skulle vara Just onda. past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be. I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. Talk Rain, tack för din follow. And thank you. It was How nice are we meeting doing? you. I wish it had been under better circumstances. I'm not Yes, sure I how can I'd hit fare the in a little green. place like this. Oj, hallå? Hallå? Aha, klart att det ska vara låst. Fattar After man ju. what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Orn. Kan vi sälja grejer eller? Hello, sir. What do you sell here? Nej, jag tror vi kan... I'm Jalal Jag mår Sidi, bra. and this is my potion shop. I can answer any Nice. questions you have about the town. Kommer inte åka till Hogsmeade. What do you have for sale? Hoppas han köper grejer också. Och inte bara What can I säljer. help you with today? Nice. Kan vi börja med så här?
I'll have no trouble selling this. Thank you. Jag undrar om jag säljer nu grejer som jag behöver för transmog, eller om transmoget är kvar. Jag antar att jag säljer hela transmoget när jag gör så. Ah, yes. Jävlar vad a pengar vi wonderful fått! choice. What? I hope to Är see spelet you värt again en slant eller som sometime. att skippa och tankar? Alltså jag tycker det är fett värt. Sen är det ju upp till var och en vad man tycker, men jag gillar det. Me like. Alltså jag måste lära mig sen hur vi gör egna pots alltså. Nu har vi köpt mycket grejer. Eller vi har mycket grejer menar jag. Vi ska se om vi har bästa... De här kan vi liksom inte sälja några av. Den där ser mest fet ut. Kan vi förstöra dem då? För jag antar att de tar... Nej, vi kan inte ens förstöra dem. Så... Det verkar också som de försvinner, eller att de inte försvinner. That's nice. Så kan man typ sälja dem egentligen. Alltså vill bara ha läder robe. Give it to me. Ja, förutom Benjamin att jag fastnade på en duell i typ en timme. Så har det gått bra. Förutom den lilla detaljen då. Förutom den lilla detaljen. Men den är inte så viktig såklart. Den behöver vi inte diskutera mer. Jag var nära på att känna att jag skulle avinstallera hela spelet på grund av det. Men det löste sig. We Gucci. Vi måste bara få bort alla notifikationer känner jag. Jaha, vi låst upp dem här eller vadå? Ja, klart vi ska ännu mer. Men jag tror de är bara utseende grejer va? Det var rätt fet. Men samtidigt vill jag att när hon är i skolan ska synas att hon är en elev. Den andra var rätt cool ändå. Okej, så när jag säljer den så har jag ändå kvar alla grejerna. Mitt temperament är inte redo för detta. Jag kan bråka med mig själv. Vadå menar du? What now? Då kan jag ju sälja mer. Hello, Mr. Semi. What can I do for you? What do you have for sale? What can I help you with today? I got bitches. Nej, seriöst. Det är typ ett års gammal låt. Nu slutar vi.
med allt man så klär ut så vidare, eller om man fastnar så alltså, ja. Jag vill inte ens prata om vad jag nynnar på helt ärligt alltså. Nu frågar vi han om någon ledtråd då. Hello, Mr. Semi. What can I do for you? Any whispers going about the town? A goblin called Pergit is causing a bit of a stink. His gang is attacking travelling vendors, and now business is suffering everywhere. It would be nice if someone would do something about it. No one wants to pick a fight with a band of goblins, though. Men tack så mycket, Benjamin. Which means he's free to do what he wants down in Coral Ruins. Sången faktiskt. That will be all. Thank you for your time. Det visar rött här borta. Time to kill. Time to kill. Snälla i helvete, är du inte beredd på? What the fuck? Varför är det stressmusik när de är döda? Oj, sluta kasta. Ja. Tänder. Här nere med. Kan vi springa runt och börja döda massa djur? Jag vill hellre typ... Nej, jag vill inte döda dem där. Okej. Nej men... Alltså de verkar ju attackera mig så... Nej. Okej, du vill inte leviosa dig själv där. Nej, nej. Kan jag skydda mig själv så är det jävligt smart. Men okej, men det är bra om jag har någon jävla magi alltså. Ja men, rulla rakt in i käften på dem istället för att skydda det alltså. Bra där. Ja men vad är min sista... Tänk om min sista checkpoint är... Okej, jag tänkte om det var innan den här duellen satt i en timme, då hade jag avslutat spelet och gått och gråtit. Nej, säg inte detta innan jag hjälpte henne. Please don't. Jag tror fan det. Eller? Nej, det var det inte. Var det fucking björn eller vad är det för något? Nej, det var vargar. Just det. Just det. Annars då? De fick sitta ner. Vad är det? Säkert något som inte kan använda nu eller? Revelio. Lumos. Levioso. Accio. Incendio. Ja, nej men skit i det då. Ja, jag klarar det.
annars då? Nej men varför nynna på låten? Bera mig där, ditt fel. Hej DM! Jo men det går framåt, gör det? Faktiskt. Jävlar vad rädd jag blev, men det var bara en ko typ. Halvt eller vad det fan är. Alltså Benjamin, det på något sätt är det ditt fel. Sorry. Det var inte med. Det var inte med. Så jag vet. Ja, eller nynna kan jag. Oh my god. Men det var inte meningen att geten skulle bli träffad. Det var bara i vägen. Revelio. Incendio. Lumos. Levioso. Accio. Revelio. Varför kan jag inte göra såna här saker? Could it be a Merlin trial? Nu ska vi göra något med de här. Ursäkta meter. Incendio. Levioso. Accio. Är det fler? Kan vi inte vara... Är det fler? Where are them at then? Där, aha. Är det fler? Ja, men här har vi 3. Incendio. Accio. Nu då? Alltså driver du? Nu då? Nu. Nej, okej. Det är ju inga fler. I promise you. I don't see anything. Vad fan är den sista då? Tjena. Flytta på dig. Vad fan är de då? Det är ju inga mer. Kolla, du ska döda allt du ser, det var ju ont. Jo men inte jätter. Alltså jag har inte sagt att jag ska vara ond mot djuren. På det sättet, om de inte är elaka mot mig. Så är det. Var fan är resten av jävla huvudena då? Du ser inga fler huvuden. De kan inte vara hur långt bort som helst. Eller? Det borde ju vara området. Spindel. I'm sorry. Alltså det värsta med spindlar är typ så att de skriker. De är typ värst. Det är som att de verkligen plågas ihjäl. I don't like that. Revelio. Beast welcome. Eller? Alltså jag hittar inte såna huvuden.
cash. Tjena. Hade jag inte... Vet jag det? Hade inte jag såna blad och sätta dit, eller vadå? Eller har jag bara missat? Revelio. Jag måste ju missa någon, eller? Incendio. Accio. This could prove dangerous if I'm not careful. Vad fan är det som är farligt här? Eller fan inget farligt här, eller? She's a liar. Dum, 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 dum. Det finns ju inga fler huvuden. Har jag ett quest att jag ska fixa dem? Alltså de jävla jätten eller fåren fan är ju i vägen. Men där han inte skrika i alla fall. Past the ruins. I'm on the right track. Nu ska vi tydligen leta efter grejer eller något. An encampment. This must be it. Maybe so. Looks as if there's more than one way to enter. I will regret not joining us. He doesn't come round now. He'll be made even more of an example. We should have killed that traitor when we took his cards. Any who oppose Ranrock will be Hallå, sitter fast. Hur kan jag inte klättra in där? Driver du? Merlin himself. What's that? Aha! Okej. Ja, om jag hade kunnat komma in någonstans hade det varit nice. Nu sprang jag bara ett helt varv i onödan. How many of you are there? Get accustomed to that! You think this is funny? Incendio. Incendio. I won't rest until you're dead. Leviosa. Incendio. I was right not to be slippery. Who is it? You were warned, but you wouldn't hear it. Jag ser ju inte vart de är. Nu går det fan dåligt. Kanske vi kollar snart om det går så eller dåligt. How many of you are there? How nice.
looks as if there's more than one way to Just det, nu har jag också hälften som måste komma ihåg. Little moon cow. Your eyes in this at all. Not quite. 30 sådana jävla står det ska vara. Diverted. Your spells glance off of me. A miss. Pity, not quite. I'm a goblin, not a... Oh, that was meant for me. Alltså det... Childish. Was that your Så jag måste best? skydda mig bättre, alltså helt You ärligt. can't stop us. You are You don't know who you're playing with. Jag har ingen hälspott kvar heller. Mitt HP eller inte gå upp, eller? Jo, det gör det. Nice. Okej. Alltså Conja, jag fastade på en duell innan i över en timme. Alltså skojar inte. Men hit har jag precis kommit. Jag dog en gång nu innan. Ja, jo men det gör jag. You won't stop me. Oj, jag missar ju allting nu. Så jag är livrädd för att jag dör så jävla lätt, känns som. When are you going to give up? Alltså, jag tänker. Jag lovar, jag tänker. Alltså jag tänker. Jag måste ha eld på han där uppe alltså. Men hallå, varför skickar du på marken? Alltså Conja, kör du på konsol? För jag tycker det är helt fucked med att hålla på och sikta rätt alltså. That was quite something. Ha, Now, to vart är free de Elle's andra då? cards. Blev vi klara eller vadå? Jag får panik när jag helt plötsligt skjuter på marken. Man bara hallå? Revelio. Incendio. Vad ska jag med de här då? Levioso. Lumos. Ska jag inte göra något med dem eller vadå? Revelio. Ja, men det blåa känns som att man ska göra någonting. Vad är för dialekt på mig? Småländska. Smålänning. Aha. Quite an enchantment. The cards are returning to on. Jaha, jag kanske ska akta på mig. Incendio. Accio. Levioso.
Med jävla scarfs och allt möjligt alltså. Incendio. Levioso. Lumos. Accio. Aha! Now I get it. Okay. Var det fler sådana någonstans eller? Här. Caffeine time. Thank you, Emil. Thank you very much. Så behöver vi göra på fler ställen, eller? Cash. Cash money. Det känns som att vi borde ha en till, eller? För det händer ju ingenting nu. Har jag missat något? För 500 meter bort. Men där har vi gjort med ju. Ja men tack. Tack så mycket. För jag menar, här blir vi inte klar. Ja. Hoppas inte jag har quest att jag ska göra klart det, för nu gör jag ju inte dem. Alltså jag måste verkligen börja typ crafta grejer snart. Måste jag väl kunna göra, eller? Va? Annars då? Revelio. Incendio. Levioso. Fortsätt springa, fortsätt springa. Incendio. Jag älskar så här, döda en massa vargar så kommer värsta glada musiken.
grejerna. If you're here for my wares... On, I have good news. Your carts are on their way back. I don't know what to say. Any hope I have of getting my belongings back was quickly fading. Ramrock's lot called me a fool for believing in the good in wizard kind. Thank you for proving them wrong. The ones I faced were determined to make things difficult. Oh, I'm glad you're all right. Oh, I can't wait to have my things back, especially my paints. You know, you've inspired me. I've been dealing with witches and wizards for years, and we've always got along just fine. Perhaps my next piece will be a tribute to all that is good between us. What a nice idea, On. I wish you luck with it. Oh, I can't wait to get started. Thank you again for all you've done. All the best. Så vi kan sälja lite Hello, Mr. grejer. Semi. What can I do for you? What do you have for sale? What can I help you with today? Och så frågan om det är något som man vill köpa ens. I hope to see you again sometime. Då ska vi se. När får man så här, för att de här är nice med socket. Men jag hittar ju inte, jag vet inte när vi ens alltså kan använda det typ. Eller hur man får tag i det typ. Collection. Så. Här fick vi någon resistance-grej. Och här får vi de grejerna kanske. Så om vi använder typ den här. Eller är det inte de grejer vi fick? Fattar inte hur man använder dem. Eller att jag kan skapa dem. Wonder who lives here. If anyone ever knew how to keep muggles out. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Då ska vi se. Let's go back.
Nej, alltså jag gör alltid fel där. Mapp. Och sen ska jag... Mapp. Varför blir inte... Nu, tack. Hogwarts. Så ska vi se. Zooma in. Det kommer senare. Okej. Men varför får man då gear nu som kan ha en socket? Och sen får man hela tiden bättre ändå. That I don't get. Next to you. Hej Snöfus! Den garden Leviosa. Is she growing Conja's onion again? Okay, let's see. Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora Little dear. garlic. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology. Ja, jag fastade innan på en duell och så sen har jag dött någon gång, men annars går det bra. Is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Well, here we go. Now, Nej, jag har inte testat everyone, än. grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Sorry. Quickly, place your mandrake in the new pot and pat down the soil. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Tycker du rankat är bra eller? Många har sagt att de är oroliga typ för fuskare i högre rankat och sådär. I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. I wonder if hippogriffs like... Yes, Professor? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. I'll say, I nearly went deaf. Well, yes. Of course, the cry of a mature mandragora can be fatal, so remember to keep those ears protected. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful! A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow.
Let's see. How to plant my Vad sjukt att hon och jag båda bara, let's see. Lettuce fancy or roses? Italy's restorative properties make it a det vital här jag menade. ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Så kommer man plantera och så får man gå och hämta Once it då. can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Okej då. The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. Jaha, där upp. Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian! And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh, well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, kommer vi I ner would då? have if Hecate hadn't stopped me. Didn't she stop that dragon skull from crushing you? Here we are. Home of the Chinese chomping. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Huh? Jag fattar inte. Håll ett en... Den tap... Aha. Look at that. They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... Well, imagine Vi that ska wasn't använda a dem typ i dummy. en fight sen, eller vadå? I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Och så är det 0 av 3. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves, I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Claw. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden. Så jag vill hellre hålla typ på med alltså man har djur och sånt där, en massa växter. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so vill ha massa enjoy checking husdjur in och with grejer my och new mounts. students.
mandrakes are really relishing their new pots. Did you know that you can... To make anything grow, we must first understand it. Kan man inte göra något mer? Än har jag bara en kruka jag kan göra? Alltså jag hade level... Var jag typ 11 eller någonting? Jag har i alla fall levlat rätt mycket då innan. Och jag behöver vara typ 3 i alla fall. Var. What are you up to now? Why would Helga Hufflepuff have to travel back? Tror vi kör den här lektionen and then we call it for today. Eller får jag inte göra något? Jag bara sitter och kollar om de gör grejer eller vadå? Ja. I hope you're able to take care of everything Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Pepparnet uppskattas Pay alltså. close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice. Då ska vi se. Vilken var den nya? Där. Nej. Där. Och då ska vi se den. Så. You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Expelliarmus may save your life. Leviosa. Ja. Revelio. Så gott Kennedy. Natti. How nice to see you, my young friend. Fan var det så ännu längre ner sidequestet var. Spare a moment? I could use your help. You wanted to speak with me? I did. Hello, I'm Duncan Hobhouse. Pleasure to meet you. I've heard all about you, of course, confronting trolls and dragons. That's nice to hear. I've had my share of adventure. I hope my reputation's warranted. I'm going to presume your reputation is in fact warranted, in which case, you are precisely the person I need. You see, we were learning to repel boggarts in Professor Hecat's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskein. Surely you're joking. You can't possibly be afraid of a puffskein. It may seem irrational to you, but my experience with them has been most upsetting. They eat bogies, you know.
Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskeins to be, I'm beginning to get a reputation as a coward. Some have even taken to calling me Puffskeen Dunkeen. Oh, I'm sorry to hear that. Words can be cruel. Thank you. Fan, vi skulle vara onda, nu är jag snäll igen. Overcoming my fear, but I'm too afraid to take her up on it. Anyway, to make matters worse, I stupidly blurted out that I must be braver than people think, since I have been in the hidden herbology corridor. The hidden herbology corridor? Yes. Rumor has it that the herbology professor before Professor Garlic kept dangerous plants there. It's supposedly so overrun now that no one dares enter it anymore. I was hoping you could go there and bring back evidence that I could use to show that, well, I'd gone in. Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind. Very well. If I'm in the area, perhaps I shall take a look. Grand. I'd very much appreciate it. Come and find me if you get the proof. I shall be forever in your debt. I will remember that. All right, ska vi kalla det för idag maybe?